Och tack Jonas för de värmande orden. Det stämmer ju faktiskt. Ni var bäst. Ja. Och det handlar ju om idag också att vara bäst. Alltså ikväll. Livet är en tävling. Ni undrar därför kanske varför har vi poängräkning? De som är lite musikal, lite förståelse här vet ju att i slagermusik så är det ju tonartshöjningar som gör det på något sätt, känns det som. Så därför tänkte vi att vi ska räkna alla tonartsförändringar under kvällen. Vissa är viktigare än andra, det kommer ni höra, de som händer i slagermelodierna. Men vi är redan uppe på 4 stycken sen. Vi får se vad det slutar efter första halvlek. Vi tänkte så här att vi ska ha en liten tävling. Att ni kommer att se hur det har gått efter första halvlek. Så tänkte vi att ni ska få gissa hur många tonartshöjningar, eller förändringar ska jag säga, kommer det vara i andra halvlek. Då gör ni så här att ute i foajén finns det, är det inte så? Ni ska se, där ska jag titta. Ute i foajén finns en lapp. Där kan ni ta och skriva in, så många tror jag att det är, så skriver ni ett namn. Så kommer det bli ett pris efter sista numret. Till den som gissar rätt. Det blir spännande. Så ni skriver och så lämnar ni den där lappen. Är det där ute eller framme på scenen? Där ute. Och sen ska vi ha en snabb prisutdelning mot slutet av konserten. Nog med det. Det blir spännande. Nu ska vi förflytta oss 100 år tillbaka. Nu ska vi spela en schlager. För schlager är ju tyskt. Och det betyder väl egentligen en hit. Den slog. En hit heter det på engelska. Vad heter det idag? Men sen har schlager blivit något annat. En schlagerfestival. Men schlager är en schlager, tänkte vi. Så därför satte vi ihop ett program av schlagers i olika former. Och nu är det så att vi går 100 år tillbaka, som jag sa, till Puccini. Giacomo Puccini, som skrev ett antal operor. Och på slutet av sin karriär kom han till New York. Och han skrev ett antal operor för The Metropolitan Opera. Bland annat Giannis Gicchi, som tillhör de här 3 enaktsoperan. Ja, nog med det. Men Giannis Gicchi, som är den lustiga av dem, en av de få lustiga operor som Puccini skrev, så finns det helt plötsligt med allt virvar. Det är någon ska skriva ett arv och den ska ärva och vem ska ärva och så ärva. Det är en buskis helt enkelt av Puccini. Så kommer det plötsligt stopp. En jättefin aria som blev en enorm hit för Puccini. Jag tror Maria Callas spelade in den och sålde 1 miljon skivor av den. Och det är Loretta som försöker att övertala sin far att hon vill verkligen gifta sig med den här mannen. Och det vill inte pappa Gianni. Så att hon får sjunga en liten sång. Och det ska vi höra nu. Det är Lorettas aria. Och från det härliga Hässleholm har vi nöjet att presentera en ung solist. Som sjunger fantastiskt. Hon ska gå igenom de flesta genrer ikväll. Och det är, vi säger välkommen ska jag säga, till Tilde Nordström. Varsågod.